välkomna till SVT Forums sändningar från Vänsterpartiets kongress i Örebro. För en liten stund sedan röstade kongressen om budgetsamarbetet med regeringen och där landade man i att det ska fortsätta som tidigare. Det vill säga att kongressen ska inte ställa ultimativa krav om mer fördelningspolitik eller förändrad migrationspolitik. Jag säger välkommen hit till Stig Henriksson, riksdagsledamot och tidigare fram till den här kongressen ledamot av partistyrelsen. Och Peter Möller, också ledamot av partistyrelsen fram till den här kongressen, eller ja, ersättare i partistyrelsen. Vad säger ni om det här beslutet nu på kongressen om budgetsamarbetet, Peter? Jag tycker att det är synd. Jag hade ju gärna velat se att partiet tog en annan väg, att man bröt skarpt med regeringen och organiserade kamp mot den. Den här regeringen har svängt kraftigt åt höger. Den här regeringen, Miljöpartiet... Miljöpartiet och Socialdemokraterna har svängt kraftigt åt höger och det har man inte velat höja skatterna för de rika alls i någon större utsträckning. Vi hade behövt en mycket, mycket större satsningar på välfärden i Sverige än de här. Det vi har fått ut av det här budgetsamarbetet, det 10 miljarder räcker inte för att täcka de underskott som är ute i landsting och kommuner och så. Men ni har fått igenom 10 miljarder till kommuner och landsting som sagt. Ni har fått igenom gratis medicin för barn, höjt underhållsstöd. Alltså inte själva idén med politiska krav att man ska lyckas få igenom dem ändå. Alltså vi vill ju någonting mer i Vänsterpartiet än att bara göra saker lite mindre dåliga. Vi vill ju alltså byta samhällssystem. Vi vill ha ett socialistiskt samhälle. Och då behöver vi vara en kraft som kan organisera kamp. Alltså organisera alla de arbetare och ungdomar runt om i landet som kämpar just nu. För 2 veckor sedan var det i Ådalen 25 000 som demonstrerade mot nedskärningarna i Västernorrland. Vi behöver stå mitt ibland de människorna och kämpa för mycket större krav. Det här räcker inte. Vad säger du, Stig? Har ni blivit för mesiga? Står R-et för regeringsduglighet snarare än revolution nu? Ja, vad olika bokstäver står för, det ska jag inte ge mig in på, men det är ju fullständigt klart att ett politiskt parti ställer upp i val för att få igenom så mycket som möjligt av sin politik. Och med 5,7% i ryggen så har vi lyckats ovanligt väl. Jag vill påstå att inga väljare har nog fått så mycket betalt för sin röst som Vänsterpartiet har fått. Och det väsentliga är ju naturligtvis att det här är ju ett trendbrott. För första gången under nu 10 års tid så minskar klyftorna mellan män och kvinnor, så minskar klyftorna mellan rika och fattiga. Sen att det inte är nog. Nej, det är klart det inte är nog. Men ska vi vänta tills vi har egen majoritet och kan förändra världen totalt på en gång? Eller ska vi ändå försöka göra det bästa möjliga av det stöd vi har? Och för mig är svaret självklart och jag är väldigt glad över att kongressen delar den uppfattningen. Men Peter pekar ju här på någon slags risk att om man är för pragmatiska, samarbetsinriktade så förlorar man möjligheten att föra den här kampen som Peter pratar om. Jag tycker det är precis tvärtom. Det är att vi kan samtidigt vara där ute och vara en del av den kampen för att ytterligare flytta positionerna och nästa val ha ett större parlamentariskt underlag för att få igenom bättre reformer. Men om vi ställer upp i ett val och sen säger att vi tänker inte delta i politiken, vi ska vara någon annanstans. Jag menar, det tror jag inte våra väljare skulle uppskatta. Då sköter vi inte våra uppdrag helt enkelt. Vad säger du, Peter? Ja, alltså, om man tittar på de partier runt om i världen som går väldigt bra just nu. Så alltså, till exempel Podemos i Spanien som har totalt brutit upp det spanska tvåpartisystemet. Vi har Bernie Sanders i USA. Vi har Jeremy Corbyn som vann en jordskredsseger i det brittiska partiledarvalet. Så ser vi att det här är personer som kraftigt kämpar mot nedskärningar, va? Och försämringar för arbetarklassen. Man vägrar ta ansvar. Men det gör väl Vänsterpartiet också? Eller? Jo, men det finns en liten missuppfattning. Va? Att man tänker ofta i partiet, upplever jag, att när man på något sätt... Man utgår från att människor väljer parti utifrån vad partierna egentligen vill eller egentligen skulle vilja göra. Så här, om en människa känner att nej, men nu skär man ner på min skola och man ser vilka politiker som är de ansvariga, då går man inte, tror jag, och tänker så här, men egentligen så skulle Vänsterpartiet vilja ha ett annat samhälle, någonting annat, vill jag någonting mer, utan man ser till den politiken som förs just nu och har inte jag någon bostad, har jag en dålig sjukvård eller min mamma blir vanvårdad på ett äldreboende, då ser man de politikerna som sitter som ansvariga. Och det tycker jag är olyckligt för ett parti som vill någonting mycket, mycket större.
Det är ju väldigt många här på kongressen som tittar just avundsjukt på Demos och Syriza och så vidare. Men vad har de som Vänsterpartiet saknar, skulle du säga, Sten? Jag tror det är väldigt svårt att jämföra, för situationen i Spanien och i Grekland inte minst är av den liksom karaktären att där finns det utrymme för sådana nya rörelser att växa upp, samtidigt som man har ett enormt korrupt etablerat partisystem. Så jag tror att de jämförelserna ska man vara väldigt försiktig med. Men finns det inte en sån grogrund för en stark vänsterrörelse i Sverige? Jo, för en stark vänsterrörelse, men den kommer inte så likadan ut som i Spanien och Grekland, för förutsättningarna är väldigt olika. Men vi vet ju, från det vi frågar våra väljare, våra potentiella väljare, varför röstar inte ni på oss? Då är ofta svaret, ja men det spelar ingen roll, för ni får inte igenom någonting. Om vi då skulle nästan programmatiskt säga att nej, vi ska inte ens sträva efter att få igenom någonting förrän vi liksom har skapat denna enorma rörelse som ger oss liksom 50% drygt i valet, ja då är vi fullständigt irrelevanta i politiken. Vad säger du, Peter? Ja, alltså vi skulle kunna få igenom mycket, mycket mer om vi vågade ställa oss utanför. Och stå. Men när ni var som argast och hade mest så att säga, liksom knutna nävar, höll jag på att säga, men liksom mer plakatpolitik, ni var ju inte jättestora då heller. Nej, alltså, men det handlar ju om, när man frågar det här med regeringsduglighet och att vi kan inte få igenom något, då måste man också fråga sig, regeringsduglig för vem? Liksom, ofta så tycker jag att det känns nästan som att vi i Vänsterpartiet vill vara regeringsdugliga för sossetoppen eller liksom politiker och olika tyckare i Sverige och sådär. Vi måste ju vara ett parti som är regeringsduglig för arbetare och ungdomar i förorten, människor som är bortglömda i det här samhället. Men jag tänker ju ändå, alltså hela syftet med att engagera sig politiskt är väl ändå att man vill så att säga få igenom saker. Du pratar om unga och så. Att du ska få igenom saker för dem så att säga. Ja. Om man då ställer sig utanför, hur ska man få igenom? Det handlar om att ha ett långsiktigt förhållningssätt. Att tänka att vi kan inte sitta med och ta ansvar för attacker på arbetarklassen idag. Utan att om man tittar på Syriza till exempel, som faktiskt vann regeringsmakten. Det var ett väldigt nybildat parti. De gick från 0 till 100, va? Tog regeringsmakten genom att konsekvent föra fram kamp mot nedskärningar liksom, och inte ta ansvar för någonting. Då kan man vinna på det i längden, tror jag. Och jag tror att det skulle mötas med enorm entusiasm väldigt snart om vi bytte linje, det tror jag. Inom arbetarrörelsen så har det alltid funnits en strid mellan hur man uppnår förändring, alltså gradvis eller genom plötsliga språng, reformism eller revolution. När jag lyssnar på dig, Peter, så låter det ju som att det är revolution du vill se. Alltså, hur ska man uppnå det här samhället du vill ha? Det gör man genom att ställa sig på samma sida som de kämpande. Men de kämpande arbetare och ungdomar idag. Mitt men hur ska man uppnå detta? Och koppla den kampen till kampen för socialism. Alltså förklara att för att få igenom de här kraven, de här fantastiska kraven, 6 timmars arbetsdag, 200 000 nya jobb i offentlig sektor, då behöver vi ett socialistiskt samhälle. Och att förklara det i den kampen helt enkelt. Men när vi pratade igår så pratade du om en marxistisk revolution. Ja, en socialistisk revolution. Ja, det stämmer. Ja. Och hur realistiskt är det att det skulle kunna inträffa idag? Ja, alltså det vi ser just nu runt om i världen är stora omvälvningar. Det politiska landskapet ritas om i många länder. Och Bernie Sanders i USA, han går till val på att faktiskt en politisk revolution mot miljardärklassen väcker enorm entusiasm. Men vi ser också den djupaste kapitalistiska krisen troligtvis någonsin. Sen 2008 har egentligen och Lehman Brothers kollaps där och hela den finanskraschen, så har egentligen ingenting lösts. Och vi står enligt många ekonomer mot en djupare recession, alltså en ny depression liksom i världsekonomin. Världsbanken har varnat för en perfekt storm i världsekonomin 2016. Så det är en allvarlig situation. Och det vi ser just nu runt omkring oss i Sverige, det samhället, det kan vi inte ta för givet heller. När man lyssnar på dig, och då undrar jag, alltså, när tycker du att Vänsterpartiet var som bäst i historien?
Jag skulle säga perioden från vårt bildande 1917 till mot slutet av 20-talet. Varför då? Varför? Nej, men för att man hade mer av den linjen som jag pratar om nu. Alltså att kämpa tillsammans med människor i fackföreningar, ute på gatorna, i kamp. Och samtidigt koppla det till behovet av att störta kapitalismen och bygga ett socialistiskt samhälle. Vad säger du, Stig? När var Vänsterpartiet som bäst? Imorgon. Nej, det var inte bättre förr. Och resultaten då visar att det var inte ett sätt att vinna folkligt förtroende. I en demokrati så bygger det ändå på att man till syvende och sist ska vinna människors förtroende. Jag har ju en viss lokal erfarenhet av det. I 3 val i rad hade vi över 50% av rösterna. Och jag kan säga att trots detta, trots att man har egen majoritet, så kan man faktiskt inte göra allt då heller. Verkligheten sätter en del begränsningar. Men jag tycker en diskussion som här blir ju väldigt lätt yvig. Vi har ju konkret att förhålla oss till att vi har ett visst parlamentariskt stöd. Vi finns med i Sveriges riksdag och naturligtvis i regioner och kommuner. Vad ska vi göra med de mandaten? Ska vi säga till folk som har röstat på oss, ja, det var väl trevligt att ni röstade på oss, men vi tänker inte hålla på med några futtiga uppgörelser här, utan vi ska finnas på gator och torg. Då tror jag människor skulle säga, åh, varför ställde ni upp i valet då? Där kunde ni ha stått ändå. Så att för mig är det en orimlig situation. Och vår ökning lokalt till de här siffrorna som Vänsterpartiet centralt aldrig har kommit i närheten av, den berodde ju på att vi hade konkreta förslag på hur vi skulle göra samhället bättre. Och det... Sakta men säkert. Ja, sakta. Jag tyckte det gick ganska fort egentligen. Men det handlar ju hela tiden om det, att vara konkret och kunna göra förbättringar som syns i vardagen för människor. Och det är min ambition. Sen vore det på sikt så måste det till en genomgripande samhällsförändring, för det här samhället fungerar inte särskilt bra och har stora risker för framtiden. Men det är ingen motsättning med att ett radikalt parti och har radikala krav finnas där ute, folkrörelser och spontana massrörelser, och också jobba parlamentariskt med det mandat man har. Det är en falsk motsättning där. En fråga som det kommer bli en del debatt om här idag, det är det här som ni kallar, eller det här tendensfriheten. Ett gammalt begrepp som man skulle kunna sammanfatta med att de som har motionerat om detta, de vill att man ska ha frihet att organisera sig i andra organisationer än bara Vänsterpartiet. Så har jag tolkat det i alla fall. Varför är du, för du stödjer ju detta, att man ska kunna göra det. Varför är det viktigt? Alltså, det här är inte det viktigaste för Vänsterpartiet, det ska sägas. Det viktiga är vilken politik vi för ut och att vi vänder oss mot ungdomar och sådär, som jag har varit inne på tidigare. Men jag stödjer det här kravet på att man ska få ha möjlighet att organisera sig i åsiktsströmningar i partiet. Jag tror att det är bra för interndemokratin och för att vi ska kunna ha en öppen diskussion i partiet. Vad säger du, Stig? Ja, till att börja med, självklart ska man kunna organisera sig i andra organisationer. Vi främjar ju det snarast, fackföreningar, hyresgästföreningar och andra. Det man inte får göra, det är ju, ska vi säga, organisera sig i partisyftande riktning inom partiet. Det är ju ganska självklart att det inte går för sig. Däremot att det finns olika former av nätverk som samarbetar, de är intresserade av samma frågor. Ja, men det är ju ganska odramatiskt. Det finns idag och kommer alltid att finnas. Så att jag tror att man ibland hakar upp sig på det här ordet och ser framför sig väldigt stora förändringar. Jag skulle vilja se, gå in i Vänsterpartiet så kan du arbeta med de frågor du är intresserad av och knyta kontakter med likasinnade. För du, Peter, för i augusti så riskerade du faktiskt att uteslutas eftersom att du hade engagerat, eller du jobbar för den här tidningen som heter Revolution. Nej, som partistyrelsen då uppfattade som att vara partisyftande. Vad var det där? Revolution är inte partisyftande, utan det är en tidningsförening, en åsiktsströmning i Vänsterpartiet som består av Vänsterpartiet. Men det kan ju uppfattas som att ni då försöker starta ett parti i partiet. Ja, det är en total missuppfattning skulle jag säga. Det har vi aldrig velat göra eller haft syfte att göra helt enkelt. Men hur såg du på det där att du riskerade att bli utesluten? Ja, jag tyckte det var väldigt tråkigt. Jag förstod faktiskt inte varför det skulle vara ett problem att jag organiserar marxistiska studier i partiet och att jag är med och skriver för en tidning och säljer den. Det kan bara främja partiet, tror jag. Men är det inte viktigt ändå att man så att säga är överens om vad man tycker och vilka organisationer i partiet som man ska vara med i och så?
Ja, för att det är ju inte så att Peter riskerade uteslutning för att han organiserade marxistiska studier eller skriver i en tidning. Utan det var ju att det fanns skrivningar där som med rätta kunde upplevas som att det var syftande till någonting annat. Och sen kanske det var olyckliga formuleringar och så, för jag vet att Peter är en väldigt uppskattad kamrat i Vänsterpartiet i Umeå och har gjort ett fantastiskt bra arbete. Men man måste ändå gå efter det som faktiskt stod skrivet, och då var inte diskussionen helt främmande, om vi säger så. Det blir en intressant debatt idag. Jag får tacka er så hemskt mycket för att ni kom hit. Och därmed lämnar vi över till debatterna och förhandlingarna inne i kongressen.